Ja, mina änglatrumpeter som står här i växthuset blev omplanterade för några veckor sedan och de växer så det knakar. I botten av de här krukorna så har jag lagt kogödsel, 80-procentig. De är riktiga godisgrisar och vill ha mycket vatten. De här växer fort nu och de anpassar sig delvis till storleken på krukan. Så att jag vill att de här ska bli jättestora och kommer därför att plantera upp dem i ännu större krukor när det blir dags att placera dem utomhus. Det kan vara upp till 100 liter i krukan och de kommer växa och växa år efter år. Men nu ser jag här att det har kommit små skott, eller många skott ska jag säga, längs stammen här. Och alla de här behöver ju inte utvecklas. Jag tänkte till och med göra så att jag ska nypa bort några av de här för att göra nya planter. Det är perfekta sidoskott att göra det med. Då letar jag fram ett skott som har vuxit till sig lite grann och här kan man se att den har ordentlig tillväxt. Så att den här kan jag bryta loss lite försiktigt bara genom att trycka ner den. Se, du ska bara vara lite försiktig för att änglatrumpeten är faktiskt giftig. Så att helst ska man kanske ha handskar eller så vara jätteförsiktig och tvätta händerna noga när du har hanterat den. Det giftiga ämnet i änglatrumpet är atropin och det används inom medicin, så att man ska inte hålla på att experimentera. Var försiktig bara och ta dig inte i ögonen eller ät på den, så är det ingen fara. Här är en stamstickling som är lagom stor och fin som jag har vridit ner från stammen. Och jag har förberett en perennkruka 9 cm med såjord. Och det är inte svårare än att man bara sticker ner lite försiktigt. Bara så att den står stadigt, men att inga blad nuddar vid jorden, för då kan det bli mögelangrepp när fukt och blad möts. Nu kommer jag vattna den här och sen åker den in i mitt miniväxthus. Men det går också bra att ställa den i en plastpåse. Och inom säkert mindre än 2 veckor så kommer den ha fått rötter och börja växa, för det här är en riktig snabbväxare.